Här står vi och pillar lite. Håller på och... Jag glömde en grej bort det. Vi håller på att bygga en undercentral, jag och Krille. Håller på att bygga om så att en luftvattenvärmepump fungerar som den ska. Den har ju tidigare inte fungerat riktigt, utan den har bara liksom gått som en extra enhet. Tanken är att man ska ha el som spets istället. Men så nu ska vi bygga om lite. Vi har rivit väldigt, väldigt mycket inne i undercentralen. Och nu håller vi på att flytta VVC. Vi ska flytta till och på retur på värmen från luft- till vattenvärmepumparna. Vi ska dra om så att vi även fixar om varmvattnet. Så det, vi har jäkla mycket att stå. Vi ska ta bort flänsar också, montera lite nya, fixa och dona, dra lite rör, kapa lite, fixa och dona. Solen skiner, är det? Kan det vara 8 grader ute nu i alla fall, va? Ja, något sånt. Härligt. Så att, vi kör igång helt enkelt. Vi får se hur det ser ut där inne. Vi jobbar ju 2 pers. Tja, kille! Hej! Jag undrar vad ni tog vägen. Ja, det är ju så ett stort jobb här ändå. Vi bygger om större delen av den här undercentralen. Värmepumpen har vi här inne. Och så har vi en elpanna här. Det här är ju den elpannan som vi lyckades få upp på jouren för... Hur många år sedan är det? 4 kanske? Ja. 3-4 år sedan där någonstans. Det var Krille som stod här 13 timmar en lördag tillsammans med en annan kille som svetsade. Det finns film på det. Krille håller på lite med en VVC. Jag håller på att förbereda en tank här borta. Så här har det suttit en massa gamla grejer som inte har funkat som det ska. Så här har vi till och på retur från 2 stycken värmepumpar. Så det ska dras ut här. Det ska kopplas ihop med utjämningskärl. Vi ska in med en trevägsventil. Vi ska dra en massa rör. Det kommer bli spännande. Vi har att göra om man säger så. Man vill använda el ofta för att kunna spetsa, kallar man det för. Och då höjer man temperaturen, eller om det är så att värmepumpen i sig inte klarar av att producera tillräckligt mycket energi. Då har man den här elpannan då, som kommer in och kan hjälpa till som en spets. Den toppar liksom, den kan kapa av topparna och hjälpa till på när det behövs mer värmeenergi då. Och sen så går det in ut i värmesystemet, och sen så har vi varmvattenberedarna här också, som i dagsläget bara drivs på elpatronen. Tanken är att vi ska köra med värmen på utsidan av tanken och sen varmvattnet i slingorna bara. Och det är för att undgå en del som där det krävs att man har en värmehållning i tanken. Vi sa det 50 grader här, 60 grader hela tiden. Och då... Då kommer man bort från det. Man har ju elpatronerna här som kan hjälpa till, men det är skönt att slippa behöva använda dem. Och då kommer man undan ifrån det. Plus att de har ju 2 eller 3 stycken såna här tankar till som producerar varmvatten via el. Så att då får det här bli liksom första uppvärmningssteget, och sen blir resten på el. Huvudsakliga problemet de har haft är att värmepumparna har inte jobbat, om vi säger så, för att förenkla det. Så den här elpannan har ju jobbat för fulla muggar, den är på 150 kW. Så att ni kan ju själv räkna ut vad deras elräkning var i vintern när elen kostade 5 kronor kilowatten. Så det är ju det vi bygger om nu, så att elpannan ska gå som bara backup om när det är som kallast och om det behövs. Och luftpumparna då ska vara de primära, de som ska jobba och tillverka värme och varmvatten. Så de kommer märka stor skillnad på elräkningen. Vi hade ju ett jävla åbäke som satt här, som vi nu har. Här? Och det satt här på väggen. Då var det värmeväxling på VVC:n. Tanken var att den skulle förvärma kallvatten och VVC in i varmvattnet. Men den har liksom inte funkat. För det har varit, jag tror att det var dels för små dimensioner. Och ja, men det är liksom inte lirat som det ska. Hela den här väggen så var det bara ett ormbo. Så vi bara bort med allting igår. Och så ska vi, drog vi om det. Kopplade ihop med VVC:n här. Och det här ska imorgon. Nej, vi gör det sen. Vad är det vi sa? Vi kör en liten vattenavstängning utan att avisera. Ibland får man vara snabb och ful. Så det kommer vi göra snart. Bara för att förbereda så mycket som möjligt. För sen när vi väl på torsdag ska göra vattenavstängningen. Då vill vi ha så mycket förberett som möjligt, och rören ska vara framdragna till alltså påkopplingspunkten. Så när vi väl bryter vattnet så ska vi bara kunna kapa, koppla ihop och sätta på. Där du står, nu kommer vi dra nya ledningar i tak och fram dit, och vi ska ha en trevägsventil, och vi ska ha nya flänsar som här nere mot
pannan. Så vi ska koppla in oss på stålrören här nere. Det här är Emils fina brain map. Så att det betyder att den här XL8 ska kopplas ihop med returen på den pannan. Och vi har en tape som går här. Som ska kopplas ihop. Ja, men lite ett äppelschema. Det här med tejpen och det är samma som det här. Så att när man har x antal rör, ska se hur många anslutningspunkter har vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Som är nya. 17 anslutningspunkter. Så är det jäkligt lätt att man huxlux för sig att den här ska gå någon annanstans. Mm. Så då när man liksom går igenom hela flödesschemat, man tänker igenom ordentligt, så tycker jag att det är lättare att visualisera lite. Ja, men den här, då vet jag att den där ska gå dit ner till den sidan av flänsen. Den ska gå till den sidan av flänsen, då har vi det klart. Sen har vi liksom resten upp och kan följa schemat där vi inte kan dra tejp. Vi kan inte liksom gå och köra limbo här när vi arbetar, men en liten bit i alla fall kan vi använda ifrån och dra lite tejp, lite så här. Sätta upp lite markeringar här, skriva upp lite markeringar där borta. Dra ihop här till exempel, så vi vet att de två ska ihop här, så ska jag T-rör här, upp vidare, bortåt. Då kan man inte missa någonting helt enkelt. Flödesschema, vad är det? Det här är ju ett flödesschema. Det finns ju olika typer utav ritningar. Just det här är ett flödesschema där de har ju beskrivit på ett ungefär hur rören bör gå. Det viktigaste av allt är att man följer flödet hela vägen igenom. Sen ifall att den här... Och flödet, alltså det är arbetstill... Ja, precis. Hur vattnet ska gå från punkt A till punkt B. Härifrån till dit till exempel. Men om de nu har ritat på pappret att röret ska gå upp så, in så. Det kanske inte funkar i verkligheten. Utan vi kanske måste gå upp, ner, upp och sen in i den här. Det spelar ingen roll. Utan då har man ett flödesschema som man följer. Så länge att punkt A sitter ihop med punkt B, då är man fine. Sen ska vi självklart inte dra... 17 meter extra rör, för det kanske inte är beräknat för. Men... Nej, och det är viktigt att ta med sig att när man ska göra sitt branschprov så kommer man ju jobba efter flödesschema. Ja. Och då är det lätt att stirra sig blind på att på flödesschema så kanske en pump ska sitta så här nära en annan punkt, men det behöver den inte göra. Den här pumpen skulle egentligen kunna sitta där inne i hörnet, men bara den är på samma ledning som den är utmarkerad. Det är ingen ritning. Nej. En ritning måste man ju följa. Där det står om en på 875,2 mm från golv, där ska det sitta en backventil. Då ska det sitta en backventil. Nej. För det är en ritning. Det här är bara ett flödesschema. Så det är det som är skillnaden. Så nu ska jag kapa lite längre rör. Och Krille fortsätter med BVC antar jag, va? Vi kanske gör en liten vattenavstängning. Vad är klockan då? Vad har vi för tid? Folk har gått till jobbet. Vad sa du? De har gått till jobbet. De har gått till jobbet för laget. Klockan är snart 10. Duschar man efter 10, då får man skylla sig själv. Det hälsar rörmokarna. Får man lära sig plugget då? Du läser ritningslära. Ja. Men det är ju så grundläggande så att det är typ så här, du lär dig vad olika markeringar ser ut. Betyder det här att rören går genom tak eller golv? Mm. Eller stannar de i planet? Är det här rör golv? Gårdmark eller vägg eller gömda. Och lite symboler lär man sig också. Absolut. Pumpar, avstängningsventiler, backventil, säkerhetsventil och sånt. Och sånt gäller också att man har koll på. Så att man inte sätter en backventil där det inte ska vara en backventil till exempel. Eller missar och sätter en säkerhetsventil. Då är man körd. Då bygger man en bomb. Och bomber vill vi inte bygga här. Men jag ska kapa till ett litet rör. Jag har måttat och flulat på lite olika lösningar där borta, så vi ska kapa in den här en centimeter längre än vad den här är. Så den här är 64,5, så vi ska kapa ett rör på 65,5 istället. För rör ditt äpplet. Rör ditt äpplet, precis. Och en halv. Så här, den ska bort. Det blir så jobbigt om man kapar fel. Jag lådor överallt, vi har valt att dela upp det lite så att vi inte ska blanda ihop materialet med varandra. I och med att vi har material till olika sidor utav projektet. Det är hyfsat stort där som vi ska göra ändå. Så då har vi valt att dela upp det. Vi har lite gängade delar, flänsar. Vi har klämningskopplingar med utvändig gänga på. Och liksom så att vi isär håller så att det är lättare för oss att man slipper leta i en stor back med 17 000 delar i. Så då är vi lite där och lite här i och med att det är ett ganska litet utrymme vi har att jobba i. Fejnen använder man till exempel på, men det ska vi göra här faktiskt på utsidan sen. Mm. Där ska vi kapa med fejnen. För där är det för tajt för att komma åt med en rörkap och tigersåga lite vanskligt. Så då kör vi med fejnen istället. Funkar jättebra.
Skål. Det är en rörkopp. Det är en trissa och sen så är det rullar på ovansidan. Så att man snurrar den runt röret och så vrider man in så att den här höjs lite grann. Som man gör så här, så ser man att den höjs. Så att desto mer du vrider in den, desto mer skär den in i röret. Och så skär man in millimeter för millimeter tills röret är av på den punkten som man vill av röret. Vad fan är det? Det var inte det. Här. Äpplet har inga verktyg på sig. Nej. Han är skitjobbig att jobba. Vi vägde ju mina byxor. Vet du. Nu har jag ingenting. Jag har Krilles penna, men jag har min tumstock. Han är grej. Kniven, den har försvunnit. Den vet jag inte vart den är. Den har torr. Det roliga med Äpplet är när han började, då gick han liksom med 40 kilo verktyg i sina byxor. Nu går han med noll, så det är liksom, han hittar ingen balans emellan. Och jag försöker säga till honom att vissa verktyg, det finns tre verktyg som du alltid ska ha förutom tumstock och kniv. Och det är ju en liten skiftnyckel, en liten polygrip. Och skyddsväst. Och en knubbis. Du klarar de flesta jourjobben. Och en knubbis något? En sån här. Vad är det? En skruvmejsel eller en liten. Så att du bara klär. Då har du alltid en skruvmejsel med dig, för du vill inte gå runt med de här med vanliga skruvmejslarna. Och den har jag i min verktygsväst. Vad är den då? Har den du på? Hänger i bilen. Verktygsvästen, den hänger bästa på det. Ja, men tänker, nu har ju Krill allting på sig. Nej, sluta. Jag blir så provocerad. Det är din. Ja. Nu ringer Thor på video. Det är ju den undra av dem där. Jag tror du får knacka den inifrån. Men tyst, Emil. Hålla. Ja. Topp. Han ska alltid vara med. Ja, mysigt ju. Du får knacka ut inifrån och ut och fejna bort den där annars. Men den här går inte, vi kan inte sätta den här. Varför? För då hamnar ju liksom utkastet här. Ja just ja men då får du väl bara borra en ny då. Eller använd den där uppe ja. Ja men den här går inte att knacka ut, bara det är ingen idé att börja med den. Vad är det för något? Kopparrör som sitter i väggen djupet här. Jo men det, prova att knacka ut det. Ja. Och du har rätt i att man inte kunde sätta den nere. Det tänkte jag inte på, att den bygger ju för mycket där. Men prova där uppe, annars får vi bara borra ett nytt hål. Det är ju, det där är väl lätt betong också. Ja, där. Jag bara ett nytt hål tänkte jag. Ja, nej, men gör det. Ring om det är något. Ja, bra. Tja. Ska dra installera en ny vattenutkastare. Jag var där på förundersökning. Så att jag skickade dit han. Men sen så bara tänkte jag nog inte på att den blev för låg. Det har ju suttit en vattenutkastare där förut. Ja. Men det är ju en gammal. Så att om vi sätter den nya där, då kommer själva utloppspipen vara för långt ner. Då kan man inte få på en slang. Men härifrån, sen, ska vi bygga upp hit. Så vi ska koppla ihop den här. Den ledningen som nu går bort där. Ihop med den här. Så att jag måste sätta den här på ett bra ställe så att vi... Ja men där ungefär, och sen en 90 grader vinkel där, så kommer vi komma rätt på den där. Det tar ju en stund för en att få liksom en systemförståelse när man går in i en undercentral. Jag vet inte om det är många som kan gå in där och bara, okej, där går om rören till allting och bara fatta allting. Det finns säkert sådana. Men jag behöver ha ett par timmar innan jag verkligen förstår. Och sen behöver man ju ha det också för att när man ska jobba, man vet vart allting är. Sappa, stora galvkoppling, upp. Skruva fast den här förrådsväggen. Ja, där hade jag inte bestämt. Antingen förrådsväggen eller ytterväggen, vad som blir liksom mest behändigt. Jaha, nej, men det blir såklart förrådsväggen. Ja, kör där då. Och sen bara rakt fram, 90 upp. Och sen koppla på sig uppe i taket. Vart som blir lättast. Sonventil, backventil, plattventil. Ja, bam. Känns det okej? Okay? Ja, men det gör det väl. Ja. Tycker nog fortfarande att det är lite tajt bokat, men det var det. Ja, men jag hade ju klarat det. Jag bokade ju för min skull, för att jag visste att jag skulle klara det. Så att allt handlar ju om kunskap, Liam. Det är kunskapsfråga! Det är kunskapsfråga! Är det på offentliga? Nej. Är Krille sambandscentral idag, eller? Alla ringer ja, men det verkar så. Det är antingen jag, Rickard eller Krille. Det är dit sambandscentralerna går. Men det är skönt, ni kan hjälpa varandra. Ja, men så är det ju. Vi är schyssta mot varandra liksom. Ibland behöver jag hjälp med någonting, ibland behöver Krille hjälp med något. Ibland behöver Rickard hjälp med något, men liksom, vi stöttar varandra. Man är ett team. Förutom på
firmafesten när det är tävling mot varandra, då är det fan, då är det krig på riktigt. Nu ska vi se här, nu ska vi ta ett stycke rör här och mäta lite då. Jag hade bokat en vattenavstängning idag som Liam var tvungen att ta eftersom vi är under tidspress här. Och Liam tycker att jag bokade en dålig tid. Men jag bokade ju faktiskt den tiden som jag tyckte att det krävdes för att utföra jobbet. Mm. Om han inte tycker det, ja, då får han väl rappa på lite. Jag hade ju en sån här igår. Det är, en avgradare som man kan grada av insidan på rören. Men den gick av. Så! Pressmuff. Boom. Gör en liten markering. Titt! Så vet man att man har fått in den på insticksdjup. Jag måste hämta en ny pressback. Pressback! Så här har vi pressbackar. Då ska vi ha 28. Så den är ju till pressmaskinen. Den pressar ju kopplingen tät. Det är min nya bil. Det är rätt och fint också. Men helt okej för att ha jouren. Tycker jag. Ja just det, du har jour nu. Jajamän. Har det gått bra? Mycket jobb? Nej. 4 jobb plus 2 spol- och sugjobb. Så 6 jobb kom in, men 4 åkte jag på. Nu ska vi pressa koppling. Den funkar så här. Det här är då en pressmuff. Som du ser här i så är det o-ringar. Sätter man på den på ett rör eller på en koppling som jag gör här. På med käften. Och sen pressar man. Så, och då är den tät. Och så är o-ringen det som tätar. Ja, nu ska vi göra vattenavstängning som inte är aviserad. Så, hur länge kommer den på då? Nej, bara. Nu ska vi se. Jättesnabbt kommer det gå. Och så tömmer vi ut lite vatten. Och vi hoppas att det stänger. Hur många hushåll är det som inte har vatten nu då? Ja, det är väl ett par, vet inte, 60 kanske. Och alla på jobbet eller? Ja, förhoppningsvis. Hur fan ska man veta att allt går? Alltså, det här är, ja, men jag är imponerad, Krille. Och Äpple. Tack. Men det är det här, ja, men är det? Det är det här som jag sa, att man behöver ha, man behöver liksom bygga upp sin systemförståelse. Det är inte så svårt att följa rören egentligen. Börjar det ta slut. Sätter vi på rörkniven. Och så drar vi ett par varv. Så kommer det nog komma lite vatten. Lite luft så. Åh, släpper bakrummet. Och så flödar det ju bättre ifall vi får in luft. Så. Kille jobbar live. Jajamän. Det var vatten. På med den. Så. Det är något där. Nej, det går så bra. Så. Så tar vi den. Så! Det är ju dumt att göra avisering på det där. Ja, eller hur? Det gick ju snabbt. Förhoppningsvis var det ingen som märkte det där heller. Släpper vi på försiktigt också. Det var bra när man har en knubbis. Nu bara plocka fram den så kan man ta bort den här på en gång. Sådär! Ska den här kasseras eller ska du göra om den eller hur? Nej, den här ska vi... Vi ska göra om den. Använda den. Sen. Hur går det för äpplet? Ja, men det går alldeles utmärkt. Jag brottas lite med den här bottersta delen här. Jag hade velat haft den lite längre ut så att man hade kunnat fått den här. Där nere? Ja, precis. För problemet som jag får är att jag vill egentligen ha en dubbelmuffad sån här som är lite längre så att den kommer lite längre ut så att den här blir lite rakare, men i och med att det sitter en ventil här så kan jag inte ha den åt det hållet, så att den åt det hållet så blir den i vägen för den här blir jättejobbig att dra åt, så att jag tror nästan den här får vara så här helt enkelt. Ja, men det blir lite isolering och grejer runt de här rören sen ändå, så att den diffar väl, kan det vara en 3 mm i. Ska det här vidare sen någonstans? Ja precis, det här ska vidare uppåt och sen bortåt mot emot, vet du det? Ja, dels mot kallvatten in och sen varmvatten ut då. Det är det här. Och sen så ska vi kapa den här sen och fixa och dona. Det är kan man säga vi ska göra. Vi har att göra! Det blir dagens titel. Alltså, tänk er här nu. Oh, nej, men det är jag bokat in honom. Det är vatten överallt. Jajamän. Vem pratar du med? Rickard. Ja! Rilleboy!
Sambandscentralen, den riktiga. Ja, den riktiga. Kontors Rickard. Rickard, hälsa det. Vi ska skära in nytt varmvatten på den där ventilen där istället för att det går runt hit och dit, fram och tillbaka. Krille, du behöver en backventil på den där. Det är matande kallvatten in i värmen. Ja, men då tar vi den där. Ja, det kan vi göra. Vi kan ju bara fimpa där och använda den där borta. Det är lite varmt! Jobba upp slut! Fan, det där hade jag kalkylerat. Är det tillfällig vattenavstängning nu eller? Ja. Så, och var med här, ta tumstocken. 28 minus... Var det där nu? Där har vi den. Och där har vi den. Den. Mercy my little way of saying thanks. Mercy for being you. Kan det bli rakare eller? Det här blir jättebra det där. Ja, rakare så där. Det är svårt att hitta. Så, du får pressa med den där. Vatten på linken. Här är en gammal matning till kallvattenblandningen som har funnits där borta i en gammal trevägsventil. Det funkar ju som så, om det är så att man har varmare vatten än 60 grader ut, eller mellan, man vill ha mellan 55 max 60 grader ut i kranarna. Och då kan man sätta en blandningsventil. Men den är inte i drift för tillfället, utan man har valt att ställa in beredarna på tillräckligt låg temperatur för att man inte ska bränna sig. Och den rördragningen gick lite dumt förut, så att nu har vi dragit om den när vi ändrar här och bygger om då, så att vi får den matningen betydligt mycket kortare. Bra! Gött! High five! Ja, men alltså, vi måste ju ha nya elektriker och rörmokare hela tiden till firman, så är det ju. Och då har vi ju en väldigt bra kontakt här på Sankt Eriks gymnasium med en lärare som heter Jager, som har försett oss i dagsläget med två duktiga praktikanter som praktiserar hos oss. Riktiga stjärnskott. Ja, de är bra. Du har jobbat med båda. Leo och William. Ja, de är superduktiga. Har vi sagt vilken skola vi är på? Sankt Eriks gymnasium. Ja, som sagt, vi är ju här och det är ju här fröna bildas. De framtiden. Elektriker framtiden. Så att vi är här och kanske ska försöka så lite frön och även presentera Svanströms. Så Robban blir ju lite förlängda armen här nu då. Och då vill jag ha med Robban in nu till det här mötet vi ska ha. Den vardagen vi är i, den är ju jäkligt rolig. Och just Svanströms, här får man ju... Alltså jag kan ju stå i en jävla bajsgrop ena timmen. Sen på eftermiddagen ska jag vara hemma hos någon kunglighet. Ja, men lite så. Att det är så jäkla, det är så jäkla varierat. Och ja, det är det. Det tilltalar inte alla, men det tilltalar nog ganska många. Nu ska vi in och titta på vad vi ska träffa här. Jag är jättenyfiken. Jag har ingen aning. Är det 10, 50 eller 200 stycken? Jag har inte en susning. Eller ingen. Eller ingen. Vi är ju inte i byggbranschen eller håller på med någon sånt krångel, utan vi håller på med service, underhåll, reparationer, felsökning. Mycket värmepumpar är det ju också. Väldigt mycket. Som ni får åka på. Undercentraler och ja, värmesystem. Och vi behöver folk som kan det här och vill. I och med att Svanströms är väldigt mycket utåt på sociala medier, att man ska kunna allting i förväg, det är helt omöjligt. Ja. Man måste vara så jäkla ödmjuk i den här branschen. Trevligt att se dig! Herregud, vad är det här? Hej tjena! Välkomna, varsågoda. Vad ska han göra här? Han ska visa vad ska man göra på en elfirma och vad är det som vår elever kan göra och vad är det som de behöver lära sig för att bli bra elektriker i framtiden. För vi vet att kvalitet hos Håkan är nummer ett och det vill vi att våra elever ska lära sig. Är det legenden här? Är det vi då? Ja. Svanström? Det är du som har service och allt annat, alltså ja, nästan ja. Det hela. Elektrikerna, är det facket eller? Det är facket. Ja. Med era hjälp, vi kommer att utveckla den här definitivt. Så vi är jättetacksamma att ni kunde komma. Vad var det? Tre klasser? Fyra. Ja, tre klasser. Lite larm och lite kommunikation. Och... Ja. Och vi hoppas ju att de ställer mycket frågor. Nu frågade ju de här lärarna om vi hade våran powerpoint. Mm. Och jag som ett frågetecken, jag vet ju knappt inte vad det är. Men,
Nu är vi här och det är väl PowerPointen som är vi då. Ja. Det blir säkert jättebra. Vi freebasear lite. Alltså, det är så, alltså Svanströms, vi är lite så här. Det är så det ska vara. Nu kommer Håkan och representera Svanström El till våra elever som kommer att börja praktiken. Och förmodligen eller förhoppningsvis bli framtida elektriker med hjälp av Håkan som ska hänvisa dem vad ska man göra och inte göra på praktiken och på jobbet. Nu är det byte av kommod, handfat och blandare. Kommodhandtagen sitter på insidan av dörrarna. Jag tror man ska switcha. Men instruktionsmanualen som är med, den är så jävla otydlig. Instruktionsmanualen, nu är den blöt också. Men det är lätt att se på bilderna här. Här är den torra sidan. Men här är ju handtagen på yttersidan. Han sitter på insidan av. Men jag tror att det är på grund av att det är lättare att leverera den. Den liksom går ner i kartongen lättare. Så de här lossar vi bara skruven och sätter på framsidan. Det måste ju vara så. Det här är alltså en sån kommod som står på fötter på framsidan. Och hänger på krok på baksidan. Så det är i alla fall lite enklare. Förborrade hål i den här kommoden här. Då sätter på den här vad jag kan gissa. Sitter den så. Sen kommer det en sån här rackare från vägg som då hängs på så här. Så då hänger den på vägg på baksidan och sen står den på fötter på framsidan. Här är gamla hålen från gamla fästena till kommoden. Så där kommer vi silikona igen bara. En kommod ska ju sitta på minst 56 om inte jag säger helt fel. Det är minimummåttet. Och då räknar man ju från golvet. 56 är ju hit. Det kan nog stämma för då kommer de hamna... Nej, kommer inte alls stämma det. Ja, men du, den ska ju stå på fötter också. Så den kommer ju komma upp. Ja, då stämmer det nog. 55,5. Då har vi där. 6,5. Då har vi där. Då gör vi en markering här. Och så har vi 55. Bra gulv. Då har vi det där. Då dubbelkollar man igen, vet du. Bara man är kakel, då ska man trippelkolla. 46,5 sa jag va? Då har vi där. Då har vi ett kors där. Har du några husmorstips att borra på kakel? Borra i kakel är väl då att ta det försiktigt. Jag ska borra i kakel nu, ska ni fan få se. Då behöver vi kakelborr. Då är det de här. De är liksom väldigt spetsiga. Så då kör jag med 8-ans. Ska vi ha 2-ans plugg. Kolla. Jag har en liten låda med mig. Och det här är VVS-skruv då, som är rostfria. Måste du ha i våtrum, ja. Kommoden ska hängas upp på vägg. Men det är ju rör här nere. Och den måste ju vara mot vägg här och mot vägg här. Vilket gör att vi kommer behöva såga den här kommoden. Och det vet kund om. Känns det läskigt att såga kunds? Nej. Tänk 3 gånger. Samma när det gäller borra i kakel. Tänk 3 gånger. Kund vill hellre att det tar lite längre tid än att det... Få extra hål i väggen. Och här är det ju förborrade hål redan. Hade det inte varit det så hade jag borrat egna hål. Risken finns att när du borrar in skruv i här så spricker det. Så därför förborrar man lite. Gillar du jobba på stora utrymmen då, Enke? Mm. Smörj in oss med konsistensfett. Ja, nu sätter jag de här fästerna. Förlåt, det är lugnt. Då har vi dem på plats. Då har vi gjort steg 2 i manualen. Steg 2, vad var steg 1 då? Missade jag det? Nej, steg 1 var att kolla så alla material var med. Då ska vi se, då är det här bakdelen och det här är alltså fronten. Man vill ju vara försiktig med framsidan då. Baksidan spelar inte jättestor roll. Om du jämför ett sånt här jobb som du håller på med och ett spoljobb, vad är det roligast? Alla tycker jag är knäpp, men jag tycker om att spola och göra rörinspektioner och sådär. Ibland kan det ta lång tid, liksom en hel dag. För att liksom få spola fram och suga bort och man får ringa spol och sug. Och... Men det blir som en inspekterar ju liksom. Och... Som igår när jag filmade, stack fram en rått huvud och tittade fram. Och så. Man ser ju det, jag tycker det är kul. Nu kör vi, nu är det norsk. Eller är det dansk det här? Nej, det är norsk va? Folien det delar medföljer vid leverering. Jo, det är norsk där. Medföljande 2 ben monteras som visst nedför. Möblet kan också monteras uden ben, visst detta önskas. Men vi kör ben, för nu har vi mätt för ben. Snyggt. Och då, vad gör vi då? Vi kommer att behöva såga ur kröken. Här kommer den ju ta emot. Mm.
Och här tar ni emot och här kommer ni ta emot då. Har du rånarluva på dig? Eller rånar? Du rånar mig på luft. Mm. Dina ärtshops utfall. Det här var Tor på Svanströms, el-VVS. Är det någonting som är akut just nu? Är det något som står och läcker? Eller... Jag kommer komma idag, men jag står lite fast just nu. Så är det därför jag ringer och kollar så att ingenting står och läcker. Eller att ni har något... Att det... Ja, men vad bra. Det är i alla fall ett gott tecken. Jag kollar på det i alla fall så har jag grejer med mig att fixa. Jag kommer så fort jag kan, absolut. Det gör jag. Hej, hej, hej. Jag har lossnat någonstans under ett handfat. Ingenting som står och rinner, utan det, jag tror att det är vattenlåset som har lossnat. Löser du? Det löser jag. Men först måste vi koppla. Lösa det här. Först löser vi det här bara. Det blir bökigt alltså med kommoden när det är mycket rör under. Så nu har vi fått såga ur för att kunna få... Kommoden kan ju inte liksom vara mot vägg här och sen luta här, för då blir kommoden sned. Så att är det mot vägg här så måste vi få den mot vägg här nere. Där börjar vi närma oss något i mitten. Så nu är ju egentligen kommoden på plats. Nu har vi handfatet som ska på. Och limmas då, och sen ska vi koppla vatten. Och här sitter det nu halvkopplingar. Det är den halvkopplingen som sitter här. Så den här drar ju, fäster ju här, så drar det den här. Så de är jävligt bra, det kan ju dra hur hårt som helst. Kommer förmodligen kapa de här två, sätta 10-10-koppling. Jag antar att den nya blandaren, det är ju suttit en gammal jävla blandare här. Med liksom rör ner. Det kommer ju vara slang på den nya. Och förmodligen kommer de här sitta för högt upp, skulle jag tro. Så här var den gamla ungefär, rören. Slangarna på den nya är väl så här. Så att de här kommer vi nog kapa ner. Sätta nya kopplingar här nere som vi kopplar på. Och det tyckte jag att vi gjorde fan ganska bra, du och jag, Henke. Färg som sitter på den, så det händer, kan ju hända att det lossnar lite flagor och sådär. Men det är liksom, det får man räkna med om man, det vet ju kunden om. Och hon visste att vi kommer behöva såga i den. Men jag tyckte det blir bra ändå. Vi ska ta bort kommoden och så kommer vi borra fast. Så då kommer de här gå in i vägg då. Och så kommer kommoden. Är det specialskruv där? Ja, det är krokskruv eller vad man ska säga. Krokskruv heter det säkerligen inte. De går in så kommer den ju hänga på här då. Och då ska vi använda diamanter. Diamantborr heter det väl inte? Kakelborr. Diamantborr. Där har de det. I den här filmen, vad heter den? Blood Diamond. Då har jag gjort ett kryss här så jag vet vart jag ska ha den. Mm. Sen brukar jag... Dunka till en sådär. Nu har jag skruvat fast de här krokarna som den ska hänga på här bak. Det här kommer ju ett paket då. Kommod och handfat. Då ska vi limma det. Så. Man ser till då att ja, man kollar på sidorna här så att den hamnar i mitten, så vi kommer lägga en silikonsträng under här. Sen lägger man silikon på sidorna här och här. Och som man alltid har här. Jag ska låta det vara osagt, men jag har alltid silikon där så att jag vet att det sitter. I alla fall när man gör kommoder så här, så att det, då vet man ju att handfat sitter på rätt ställe. Eller jag skulle nog kunna säga att det alltid är slang på nya blandare nu. Så då kommer den vara här. Kommer vi koppla den på, och då ser ni här som jag sa att de här rören är väldigt långa. Man ska aldrig koppla blandaren så att slangen är helt sträckt så här. Men vi kommer kapa den en bit och sen sätter vi nya kopplingar där. Allting som jag monterar spelar ingen roll vad det är. Även om det bara är en bottenventil så kollar jag alltid i instruktionsmanualen hur den ska sitta med packningen. Vi har en gummiring där, den ska sitta på ovansidan. Den kommer ha den vita, den vet jag, ska sitta först. För den ska vara mot handfatet så. Sen har du under till den och den. Och då är det den svarta, den där. Och sen blir det den svarta och den plastjävlar. Så det vi gjorde nu var att vi använde det befintliga vattenlåset som satt här. Det är ju bra skick liksom. Och det sitter ju in i väggen vatten. Det finns ju ett nytt här. Men jag sätter hellre om det här är i bra skick. Så är det ju bättre att sätta på det befintliga. För att jag vill ogärna dra ut här bak. Drar jag ut här så vet inte jag om det här kanske ramlar bak. Det är lite sketchy när det liksom avloppet sitter bakom väggen. Så nu ska vi egentligen bara
limma handfatet där lite på. Ja, nu är det ju att skruva fast fästet i blandaren då. Det är ju lite bökigt att göra själv ibland. Man måste vara försiktig med att blandaren inte rasar härifrån då. Spräcker porslin. Men så fort man får fast den lite så kan den inte tippa över. Nu kapar vi för att skära in. Sätta in de nya kopplingarna i ballofixen. Nu har vi satt dit ballofixer under så hon har avstängningar enbart till blandaren då. Och nu ska vi egentligen bara slå på vatten. Se så det är tätt. Det är en sån pop. Snyggt. Den här du sätter ju på den här själv. Vad som är varmt och vad som är kallt. Och det var som jag trodde. Eller trodde, det var väl ingen rymdforskning direkt. Utan jag skulle bara sätta på andra sidan. Så nu är de fast där. Vi har varmvatten, vi har kallvatten. Det är tätt. Det är rent och fint. Jag ska skura golvet den sista gången här. För jag vill att det ska lukta gött ja, när jag går härifrån. Jag tyckte det var bra. Den hamnar precis i mitten också. Det är ju fan guld alltså. Gick det bra, Robban? Ja, det tycker jag. Det här är verkligen plantskolan. Det här är ju framtidens elever. Nej, men alltså, det var jättekul. Totalt oförberedd, ingen powerpoint. Men jättesköna elever, ställde massa bra frågor. Lite trött kanske i början, men sen kom det loss och de började fråga en massa. Jättekul. Det här är ju nästa generation som ska liksom ta hand om mig och betala min pension. Jag blir gammal. Det är de här som ska jobba. De är jätteviktiga. Och det är så skönt att ha det här samarbetet med Sankt Eriks gymnasium. För nu vet ju de lärarna då som ska försöka plocka ut de här praktikanterna, de vet ju exakt vilka grundkrav vi har för att vi ska kunna ta emot något som kommer bli jättebra. Det är superviktigt. Ja, det här var kul.